Jajamän, då är vi nog igång. Hallå, hallå! Hur är läget? Bara fint. Hej Anna, välkommen! Nu ska vi se. Ska jag bara se till att allting funkar här innan jag ska... Kom in nu, ska vi se. Mm, mm, mm. Hallå, hallå! Jag bara få upp en bild på min datorskärm här tänkte jag också. Där! Så jag ser något. Hej också! Men varför får jag inte upp den större? Ja, men nu ser jag att det är igång. Välkomna den här morgonen! Och idag vet ni så har jag härliga grejer till er att presentera. Det här är så roligt! Den här nyheten som kommer alldeles, alldeles snart. Jag heter förresten Marlen. För er som inte känner mig så gör det live, vill jag inte. inte. morgon Annika! Jo, jag heter Marlen och jag jobbar när jag inte är min egen företagare och driver min salong så är jag också education, education Ambassador för CND och ICG. Så jag jobbar med att utbilda inom shellack. Eh, som sagt den här morgonen har jag en underbar nyhet till er. Eh, CND har nu tagit fram en ny basecoat till vårat shellacksystem. Och den heter ju då wear, wear extender basecoat. Och vad betyder då det? Jo, den alltså förlänger hållbarheten på våra källackningar källack till upp till tre veckor. För Shellack original som har funnits har ju en hållbarhet till upp till två veckor brukar man säga. Och givetvis så vet ju vi om att vi har kunder som kan bära källack i tre-fyra veckor idag. Också. Men det är ju då tillverkat för att hålla upp till två veckor normalt eh, Men med nu den här nya Fantastiska nyheten måste jag säga! Eh, Shellac wear extender Base Coat. Så kan vi alltså ha en eh, En hållbarhet på upp till tre veckor Visst är det grunt. Så jag tänkte i den här videon eh, för, försöka gå igenom lite detaljer kring den här Jag vet inte allt Så har ni någon fråga som jag inte kan svara på Ställ den ändå och så Får någon annan svara på den som har möjlighet sen efter den här videon Jag har haft den här i min ägo i knappt två veckor Så som ni förstår så har jag inte kunnat se hållbarheten upp till tre veckor ännu men spontant så har jag själv haft den på mina naglar i två veckor i morgon. Och ni som jobbar med shellack ni vet ju normalt att, eh, att man sliter ganska mycket på sina egna naglar när man jobbar. Och jag har ju shellack på naturlig nagel och det är det jag jobbar med och pratar mest om i den här videon då eftersom basecoaten är den som gör vidhäftningen till den naturliga nageln. När du har en konstnagel under så behöver du ju sällan använda basecoat. Så det här är helt och hållet ett snack till att hur vi förstärker det till, eller vidhäftningen till den naturliga nageln. Och jag då som sagt, jag brukar alltid få laga, tumme och pekfinger på höger hand. Det är de man sliter mest med även om man har handskar. Så på något vis så nöter det på framkant på lackningen och eh, två veckor och jag har fortfarande inte behövt laga. Och det tycker jag är grymt. Eh, så... Än så länge är jag väldigt positiv till den här produkten. Jag har tyvärr inte fått några kunder som har kommit tillbaka ännu heller och haft det här i mer än tre veckor eftersom jag som sagt bara haft den i två veckor. Men jag tänkte vi kikar lite närmare på själva produkten. Nu är det här en 12,5 milliliter flaska. Den kommer givetvis komma i de här 7,3 milliliter flaskorna också. Priset är detsamma som innan så det är ingen skillnad på det. Och eh, vad man har gjort i den här då, ska jag zoomar in lite mer, är att man har förbättrat formulan eh, så att den får en mycket bättre vidhäftning till nageln. Eh, det är också en fantastiskt bra pensel till den här. Ni ser att det är en sån här lite lätt rundad pensel som gör lackningen väldigt enkel. Och Jag kommer lacka den här lite lätt eh, på två utav mina naglar, så ni får se. Ser att jag har, har lite kladd runt här, torkar bort det. Så, um, så det här, den största skillnaden är lite i viskositeten, alltså hur produkten är. Uh, lite tjockare formula. Lite mer gelkänsla över det. Och det den här gör också, förutom att skapa en bättre vidhäftning till nageln, är att den kan användas för att jämna ut ojämnheter. Om kunder har lite räffliga naglar, lite gropar, lite håligheter så kan man då applicera det lite lite tjockare där för att jämna ut nageln. Den här produkten är perfekt till de som idag har problem med hållbarheten med vår Schellack Original. Eh, också perfekt för de som vill öka hållbarheten upp till tre veckor eller mer då kanske, men upp till tre veckor är ju det man säger. Eh, <hör> det, finns, det är ingen skillnad i hur man applicerar eller tar bort, eh, Den vi gör precis som vanligt. Det enda är om man ska fylla ut ojämnheter. Men jag tänkte jag visar det när jag eh, lackar på min egen nagel. Jag tänkte vi kan göra bara en jämförelse i, i formulan. Så jag kan zooma in lite till så ni ser riktigt bra. det går. Jag lägger en liten klick utav den nya här. Så ser ni att den har en lite tjockare formula. Om vi jämför då med den vanliga basecoaten. Som är liksom lite tunnare. Se om ni ser det. Som zoomar in ytterligare. Ja men det ser ni nog där va? Jag tar en annan pensel. Så här är ju den vanliga basecoaten som vi känner till sedan flera år. Ganska lätt i konsistensen. Och sen är den här nya som är lite ni märker det, lite tjockare liksom. Lite geléare i viskositeten. Men det är fortfarande en basecoat som ska läggas tunt, tunt, tunt. Har ni någon fråga, så bara shout-out, så försöker jag svara. Um... Du, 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 du. Så Det är liksom ingen skillnad i borttagningstiden heller, men som vanligt har en kund använt Shellack mer än um två veckor så rekommenderas att vi alltid förlänger borttagningen eh, med någon minut. Anna, ja det stämmer. Det är knappt ett på härdning som vanligt. 10 sekunder pulserande ljus. Så det är inga konstigheter utan det är basecoat vi snackar här. Så det är precis som vi har gjort innan. Ingenting annorlunda än att vi faktiskt kan använda den för att jämna ut lite mer. Det man kan tänka på dock är att när man använder den här och man vill att hållbarheten ska gå upp till tre veckor är att man använder toppkoten original eller Duraforce. Express 5 är ju gjord för att de här två veckornas hållbarhet. Så vill man att det ska bli en hållbarhet upp till tre veckor så rekommenderas att man använder original eller Duraforce. Så är vi redo att lacka lite med den här då. Och Då har jag tagit bort lack på två av mina naglar. Så de andra har ju då en två veckors utväxt. Men jag tänkte jag struntar i att det är det, för jag tänkte att ni får se hur bra det håller. Precis lite, lite skulpterat kan man göra en svacka på naturlig nagel. Man får inte lägga för tjockt, utan bara liksom lite lätt så är den ganska självutjämnande också. Men här ser ni då Eh, på dessa två. Imorgon är det två veckor sedan jag lackade dem. och Där har jag slitit lite på den eh, förseglingen men det är fortfarande väldigt, väldigt bra och då ska vi tänka på att jag jobbar med Shellack eh, dagligen. Så det tycker jag är fantastiskt. Och då har jag bara original topcoaten på faktiskt. Jag brukar köra Dura Force på mig själv men jag tänkte jag gör en chansning och testar. Så här har vi två naturliga naglar nu. Eh, utan någonting på. Som alltid innan vi gör en lackning så gör vi en pepp. Alltså en pepp, inte något remove shine. Utan vi ser till att nagelband inte växt ut på nagelplattan. Nu har jag gjort lite förarbete här för att vi ska slippa titta på det här hela morgonen. för Huvudpoängen den här morgonen är ju den här basecoaten. Och Min absoluta favoritprodukt när det kommer till manikyren är kuretten. Jag älskar den. Och jag gör för det mesta en torr manikyr, om inte det är väldigt hårda nagelband, då använder jag Cuticle Away. En torr manikyr tycker jag förlänger hållbarheten på källarklackningen. Sådär då. Eh, nu tar jag Scrub Fresh på en Wipe. Nu är, kommer min Wipe vara för att jag har en Scrub Fresh som har tappat färg. Den blåa färgen har försvunnit. Och det kan hända. Jag fick en sån batch helt enkelt. Men det är ingen fara även om den har tappat sin blåa färg. Men så ni inte funderar på varför min Wipe inte är blå. Gnugga riktigt, riktigt och noga. Det är så att ni hör att jag gnuggar. och Glöm inte liksom framkant under. Och så gör vi likadant med den andra. Och som vanligt är det alltid lika svårt att lacka på sig själv under en kamera. Men bear with me. Så. Med wear extender, nu är det här den stora flaskan. Tänk på att skaka som alltid. Vi skakar samtliga produkter riktigt, riktigt noga. Jag tar upp min pensel, skrapar av så mycket som möjligt, så att jag nästan inte har någon produkt alls kvar på penseln. Förseglar min framkant. Kommer nästan lite underifrån så här. Så att jag verkligen... Oj, vad jag känner jag. Kommer in under. Håller ner kanten också så vi får runt kanten. Jag passar på att försegla den här också. Så här brukar jag jobba när jag jobbar med kund. Så försegling först. Yes. Sen doppar jag igen. Och skrapar av den ena sidan på penseln. Så jag har en tom sida i princip och lack på andra sidan. Placera penseln i mitten på nageln. Dra ner. Och jobba mig uppåt, nagelbandet. Och dra ner. Och vinklar åt sidan, för att dra ner. Och... Äh, ta andra sidan med. Vinklar åt sidan och dra ner. Komma in ända in till där. och gå över ett varv. Får jag något på huden som jag fick där lite grann? Då tar vi bort den. En orange pinne, pensel, någonting. Gärna fuktat med lite isopropylalkohol. Absolut ingen, ingen produkt på nageln. Så där var en vanlig standard lackning med basecoat. Nu har jag förseglat framkanten redan innan här. Doppar penseln igen. Tar upp. Jag tänkte jag ska visa då om man skulle ha en liten ojämnhet i nageln hur man gör. Jag gör precis som jag gjorde innan. Min femstegslackning, lackning, mitten, sidan och sidan. Skulle jag nu ha en liten grop här, tar upp lite mer produkt och Försiktigt. Kan lägga på lite. Och så dra lite försiktigt. Så det går alltså att lägga lite tjockare med den här. Om ni har kunder med ojämnheter, räfflor och sådär, gropar i nageln. En liten, liten dutt där och så jämna till det lite försiktigt. Så lite lätt skulpterande kan man ju säga att det blir då. Men inte någon jättehöjd, någon jätte på det hela. Så sen är det färdigt, så det är egentligen som ni är vana, men en ny förbättrad formula som förlänger hållbarheten på shellacklackningen. Så nu stoppar jag in mina fingrar i lampan, sätter på knapp nummer ett, 10 sekunder. Mm, man ska alltid använda en färg också, man kan inte använda basecoat och topcoat bara i Det Kan vara bra att tänka på även med denna så är det så att den ska användas med en färg. Även om man kanske tror att den är annorlunda, så är det inte. Och den skapar en jämnare yta på nagen. än vad vi är vana vid med den gamla basecoaten. Så, det var basecoat. Så jag tänker jag bara slutför den här lackningen. Så jag har två snygga naglar här till när jag ska börja jobba efter den här sändningen. Och då får ni en liten repetition och passa på att ställa frågor om den nya basecoaten. Lägger den i bakgrunden där också. Här använder jag Kiss the Skipper från Naughty Nautical. för det är det jag har på mina andra naglar, tillsammans med Icebar. Så femstegsläckningen, Kegla framkanten. Jag är världens skakigaste idag känner jag. Anna, finns den inne nu? Bra fråga! Eh, jag tror inte det. Vi har väntat på att lanseringen skulle ske idag. Men på grund utav Corona så är leveranserna försenade. Så att vilken dag som helst, håll utkik. Eh, den ska komma in när som. Som basecoat som förlänger hållbarheten upp till tre veckor. Utjämnande effekt. Inga andra frågor, funderingar? Nej. Um, som sagt, jag har burit den i två veckor nu. Och jag är imponerad eftersom ni som jobbar med naglar vet hur mycket våra egna naglar brukar slitas. Även om vi har handskar på oss så, så sliter det ju på ett eller annat sätt. Jag förstår inte riktigt hur ibland men typ min tumme här på framkant och pekfinger. Det brukar alltid börja lossa lite, lite lätt efter en vecka eller så, ibland bara några dagar. Det beror på hur mycket jag har jobbat. Men med den här så har det suttit som berg nu, så jag är imponerad, helt klart. Borttagningstiden är samma som tidigare, ja. Tänk på att har källäkaren suttit mer än två veckor så är det rekommenderat att man lägger på en till två minuter ungefär på borttagningen. Har man utjämnat en grop kan jag tänka mig att det kan ta lite lite längre tid men enligt CND så ska det inte ta längre tid att ta bort. Så det är ju toppen. Ja, men precis Anna, det är ett väldigt bra komplement till vissa kunder där man kanske har lite utmaningar med hållbarheten. Så att eh, jag har kört den nu, testat här nu de här senaste två veckorna. Och det ska bli jättespännande att se nästa vecka när de börjar komma tillbaka mina kunder. Vi förseglar våran framkant. Tänk på att verkligen titta på när ni förseglar. Och Man är ju sämst på att försegla när man gör det under kamera. I alla fall jag. Eftersom jag alltid är så himla nervös när jag ska göra de här sändningarna. Jag förstår inte det. Och för er som tittar i efterhand så kan ni ställa frågor i kommentarsfältet så försöker vi gå in och svara på dem efteråt. Vi har inte alla svaren nu heller eftersom det här är en så pass ny produkt. Så har vi inte fått riktigt allt material från USA ännu. Men vi jobbar och vi testar för fullt. Herregud vad ojämnt det blev i nagelbandet. Men ja, ja. Det är bara jag. Ehm, mm, mm, mm. Så skillnaden, största skillnaden är alltså vidhäftningen till nageln, viskositeten och hållbarheten på den här nya basecoaten. En underbar nyhet, tycker jag. För när man jobbar med naturliga naglar så har man många utmaningar. Det är skivningar, och räfflor, gropar och det är... Ja, you name it. Så jag tror att den här kommer bli ett fantastiskt komplement till oss när vi skräddarsyr våra behandlingar. För de kunder som, där källack original vanliga basecoaten har funkat utmärkt, där fortsätter ni använda den såklart. Om inte kunden önskar en ännu längre hållbarhet, så testa den här i så fall. Och på de kunder där ni har haft utmaningar med källaken. det sitter en vecka. Testa den här, så kanske det blir ännu bättre. Um... Mm. Och jag fortsätter bara slutföra lackningen här på mina och passa på och väntar och se om det finns några fler frågor. Nu lägger jag ett lager Icebar på för att få det här rosa rosaskimriga på den här Kiss the Skipper. Och eftersom jag ska ta bort de här om bara några dagar så hoppar jag över förseglingen här på det här lagret men annars så ska man försegla alla lager. Men det blir väl att fixa till de här om ett par tre dagar. Utväxten börjar ju bli rejäl och vi är ju våra egna marknadsföringsportaler, eller sky skyltar höll kan på säga. Mm... Och sen avslutar man ju såklart med en topcoat och det viktiga är ju här då om man vill att det ska hålla upp till tre veckor att man kör antingen Duraforce eller originaltopcoaten. Eftersom Express 5 topcoaten är gjord för, eh, har ett tunnare, tunnare skydd, så att säga, tunnare yta, eh, så kan det vara svårt för den att hålla upp till tre veckor. Uh, så då rekommenderas Stura Force eller original-topcoaten tillsammans med wear extender. Så Superbra att uh, ha till de där ojämna naglarna också. Tack själva Anna! Du får ha en fin dag! Och vi skakar alltid alla flaskor, gäller även denna. Shake, shake, shake och verkligen upp och ner. För att vi ska vara noga. Så där lägger vi den där. Och så lägger jag ett lager topcoat på mina naglar. Och sen är vi färdiga. Så inga skillnader i behandlings... Eller applikationen under behandlingen med Wear Extender utan... Eh, precis som vanligt. Men har du ojämnheter där du vill fylla ut så kan du göra det med basecoaten. Så den går då att applicera lite tunn, tunn, eller tjockare. Och när vi applicerar topcoat att vi verkligen flyter med penseln uppe på. Kan inte säga det för många gånger. För att jag tror att det där mycket problem ligger. Nu dränkte jag hela min nagel i topcoat där jag såg jag. Så vi tar bort lite. Det går ju inte att hålla snett hur länge som helst. Som sagt, tänk på det att får ni produkt på huden så måste ni ta bort det innan ni Ska skulle jag säga. Snacka om att man blir fokuserad. Så där ja. Tack själv Inger. Som sagt, nu väntar vi bara på att den här ska ramla in i webbshopen eh, hos ICG. Vilken dag som helst hoppas vi på. Eh, och sen så kan ni bara tuta och köra och få en ännu bättre hållbarhet på era källarklackningar men det så tackar jag väl för mig själv, eller för mig, den här morgonen. Lite kortare sändning, men det går ju kanske inte att prata i all evighet om en basecoat. Men hoppas att ni kommer tycka att den här är lika bra som jag hittills tycker att den är. Jag tänkte bara att jag skulle göra klart min nagel här så att det blir färdigt. En minut är väldigt, väldigt lång tid. Så! tada Och så torkar vi bara av den klibbiga ytan. Så har vi två lite snyggare naglar än de utväxta naglarna. <laughs> så må så gott! Ta hand om er. Eh, håll avstånd när ni kan. Sprita allting. Skydda er i eh, era verksamheter så ni får jobba länge. Så ses vi en annan dag. Får ni Ha det så bra. Hej då!